knew a shuttle. Always cut this. One more. Det är för nära. Lite. Okej, okay, ta lite längre avstånd då. Yes. Ja, och du får med det från en gång igen. Det är superviktigt att det här blir. Action. One more. And then two more, same side if you can. All right.